Säg vad kunde matchvinnare här idag, hur känns det? Känns skönt att gå vidare. Hur vill du beskriva matchen? Jag tycker vi har rätt bra kontroll på det, men sen är klart de hotar ibland och kommer upp till en del farliga lägen, så det är viktigt egentligen att avgöra det tidigare så att inte blir så nervös som det. Vi har en tendens till att göra det. Det dröjde trots allt till 92 minuter innan man fick pusta ut att det var över här. Hur vill du beskriva matchen i helhet? Ja, som jag sa, jag tycker vi har rätt bra kontroll på det. De sticker upp vid ett par tillfällen. Vi har ett par lägen som vi ska göra 2-0 och punktera matchen så det inte blir nervös som det blir på slutet. Om du jämför denna matchen med föregående match, hur är skillnaden då? Skillnaden är att vi har mycket bättre rörelse i anfallsspelet och kan såra dem på så sätt så vi förflyttar dem i sitt trygga zonförsvar som de har. Så det tycker jag är väl den största skillnaden. På söndag är det Allsvenskan och sen nästa torsdag går äventyret vidare. Hur kommer ni ladda om till det? Ja, det blir lite rehab för de som spelar mycket och vi andra tränar på. Sen så är det matchförberedande på lördag så är det match igen på söndag.